Staffan Karlsson, du är Sveriges ambassadör i Berlin. Många tyskar, får vi höra ofta, har en positiv bild av Sverige. Hur använder ni den här positiva bilden av Sverige i ert arbete med offentlig diplomati? Den positiva bilden är en oerhörd tillgång, för det betyder att det finns ett väldigt intresse för Sverige i Tyskland. Det finns ett väldigt kunnande om Sverige i Tyskland. Och det betyder också att vi kan ha... Jag kanske ska säga också att våra samhällen liknar varandra på många sätt. Och de ställs också inför likartade problem. Alltså globaliseringen skapar ett tryck på samhällena, och därför har vi på många områden likartade problem. Och då kan vi också tala med varandra. Tack vare det här positiva intresset så kan vi tala med varandra på jämställd fot och ha ett ömsesidigt utbyte i dialogform. Och det är en väldig förmån i den offentliga diplomatin att kunna jobba på det viset. När vi pratar dialog, du är ju också en av våra ambassadörer som bloggar i tjänsten. Hur tycker du att det fungerar? Vilka lärdomar har du dragit så här långt av det arbetet? Ja, jag tycker det är ju en spännande sak att kunna få ut ett budskap om svenska värderingar, om vår verksamhet och vad vi gör och varför vi gör det, och ibland också om vår politik, och att kunna få ut det på det sättet genom de bloggar. Jag bloggar någon gång i veckan, mer orkar jag inte riktigt med. Och jag får en del reaktioner, och jag tycker det är ett spännande sätt att jobba. Om vi ser lite framåt i tiden, offentlig diplomati är the buzzword just nu, lite grann inom utrikesförvaltningen. Men rent konkret, vilken roll tror du att den offentliga diplomatin kan tjäna eller bör tjäna i framtiden som en del i det samlade arbetet? Åtminstone i Tyskland så tror jag att vi, alltså, dels så är det så att vi har jobbat en hel del med offentlig diplomati utan att kanske använda beteckningen. Och det handlar ju väldigt mycket om att vi utnyttjar till exempel då i den här offentliga diplomati, vi utnyttjar den fina ambassadanläggning som vi har. Vi utnyttjar det här Sverigekunnandet som finns på många håll. Vi har alltså Sverigevänner på olika håll i tyskt offentligt liv, i politik, i näringsliv, i kulturliv. Och de är ju kunskapsbärare, vi utnyttjar dem. Vi arbetar målinriktat med journalister och med täta journalistkontakter. Vi tänker mycket noggrant när det gäller val av tyska samarbetspartner, och vi ordnar seminarier, diskussioner, evenemang i fälleshuset av olika slag. Allt det här är ju just offentlig diplomati, och det kommer vi att fortsätta att jobba med. Vad som kanske vi ska tänka lite kring är att vi har jobbat kring ganska breda teman som jämställdhet, förskola, balans, arbete, familjeliv. Det är temat som där tyskarna är intresserade för Sverige. Det ska vi fortsätta att göra, men vi kanske också ska jobba mer med kanske snävare frågeställningar och påverka i dessa snävare frågeställningar också, som kanske då ligger inom det här breda området eller inom något annat politikområde. Tack.